Jag tycker framförallt att den frågan har kommit lite i skymundan kring den här frågan som det bara handlar om vinster, för det egentligen handlar det ytterst om valfrihet, ha möjlighet att kunna välja alternativ och ha möjlighet att välja bort det man inte vill. Så att valfrihetsfrågan är ju jätteviktig, det är A och O tycker jag för alla som ska ta del av äldreomsorg eller skola eller så vidare. Valfriheten är jätteviktig. Inom personlig assistans är det ungefär 80% av alla brukare som har valt ett privat alternativ. Om alla de ska gå tillbaka i kanske kommunal regi, så funderar jag på hur kommunerna ska ta hand om det.